Hej, jag heter Kristina Sagersten och jag ska ge dig mitt bästa tips för att börja släktforska. Nu funderar du säkert vilken av funktionerna hos Arkiv Digital man ska börja med. Men vi ska faktiskt inte börja där, utan du ska få börja mycket närmare än så. Nämligen hemma i bokhyllan. Eller hos mamma och pappa eller farmor, farfar, mormor och morfar. För det är där de riktigt stora skatterna finns. I min bokhylla har jag en fantastisk skatt av gamla fotografier och dokument som jag har ärvt. Och det är just det som är problemet, för jag har ärvt dem. Och det gör att jag har ingen idag att fråga vilka människorna på korten är. Sen är det några som jag kan identifiera som att det här är en fantastisk bild på farmor när hon var liten. Jag hittar pappas konfirmationsminne och jag hittar dödsannonser. Detta intyg och betyg. Och det är det som gör det så viktigt att faktiskt åka hem till sina äldsta släktingar. Sätta sig med deras fotoalbum. Ta fram någonting och spela in samtalet på. För att även om du tror att du kommer komma ihåg det så kommer du inte göra det. Så spela in. För att alla de här berättelserna och anekdoterna och historierna som du kommer få höra. De kommer aldrig att kunna läsa dig till. Och jag lovar att du kommer få så mycket värdefull information som du inte visste. Börja där. Börja med dina äldsta släktingar. För det kommer ge dig en fantastisk start på din släktforskningsresa. Sen om du är som jag och är nyfiken på vad det finns för verktyg inne i Arkiv Digital och inte kan hålla det därifrån så ska du naturligtvis kika. Men glöm inte bort att intervjua dina äldsta släktingar medan de finns kvar. Lycka till!